Oh ja. Om man tittar på hur Karl-Gerhards revyer såg ut på 30-40-talet så var det ju stora nummerrevyer, och sen så kom det ju in som Valle Dahlqvist och de här fantastiska Lilly Sidner och Kathy Rolfsen och exakt. De här primadonnorna, Tolly Selman som Karl-Gerhard ju dyrkade, ja. Och som ju gjorde väldigt populära folkliga monologer och vitsdialoger. Ja men absolut, och han hade ju många liksom många starka komedienner. Jag menar, nu har vi nämnt Lilly Sidner, den fantastiska, oefterhärmliga komediennen. Som var liksom hon hade ju gått Dramatens elevskola och för övrigt skrivit en memoarbok som heter I lugn och ro. Just det, och som är fullkomligt otillförlitlig. Ja, fullständigt. Men hon skriver, hon skriver titeln. Ja, jag menar, hon skriver under alter egot Charlotte Steffens, som har tydliga likheter med Lilly Sidney själv, men som hon sen i slutet av boken tar pennan ifrån och säger, det här kan ni inte lita på, undertecknat Lilly Sidney. Så, underbar bok för övrigt. Och det finns ju en rik anekdotflora om Lilly Sidney. Hon gjorde ju många stora revynummer. Hon gjorde ju Kassörskan i Posten. Hon gjorde Underbarnet som spelade fiol. Hon gjorde En döende svanen. Mycket plastiska numret. Icke sällan så var hon ju också, uppträdde hon som man också med monokel och lite sådär, ja, nästan lite tyskt expressionistiskt. Förlåt, jag undrar om det dröjer länge. Det beror på vad hen menar med länge. Jag har väntat här en halv timme snart. Jag har suttit här i 40 år snart och jag får inte vara otålig. Jag skulle lämna fram det här brevet. Och det skulle till Amerika? Ja, till Chicago. Chicago, den där svinslakta stan. Jo, jag har läst om eländet. Det ska vara en ryslig stad. Hon var ju inte klassiskt bildskön. Nej. Hon hade en ganska, ganska stor näsa. Ja. Och ja, men hon tillhörde de här som ganska tidigt får någon sorts tant-aura. Ja, jo, men det stämmer ju. Hon är heller inte med i speciellt många filmer. Hon är med till exempel i revyfilmen Brokiga blad 31. Där hon sjunger en version av gamle Gösta Ekmans För hennes skull, som han hade gjort året innan. De sjunger För Hanses skull. Mot boken fanns till för Hanses skull, smör, ost och sill för Hanses skull. Dansen, mången dans för Hanses skull. Tappat vett och sans för Hanses skull. Fast jag var vissyn som drösen. Men också med som den här änkan Kronblom i Pensionat Paradiset. Ja. Hon som liksom överfaller Tormodén, vilket gör att Tormodén efter att ha sjungit En äkta mexikanare välter hela flygeln i den filmen. Ja, jag tror det är en scen vi alla ser framför oss. Absolut. Det är också hon som har den fantastiska repliken när hon läser morgontidningen. Rysligt så få döda, det är idag då. Det stämmer. Och sen sitter hon och smörjer sig med solkräm vid något tillfälle och det visar sig sen vara skokräm. Ja, precis. Det är ett inslag som idag hade tolkats som ett rasistiskt blackface-nummer. Exakt. Mm. Men som dåtiden lär ha skrattat gott åt. Mm. Och det finns ju många historier om Lilly Sidney också. Vi måste ju berätta några. Till exempel, ja, Karl-Gerhard beskrev henne väldigt träffande. Han skrev så här: dålig dikt är dålig dikt om än den skrevs av Lidner, men Lilly i en dum revy är ändå alltid Sidner. Ja, det tror jag han lät henne själv sjunga också. Ja, det är förmodligen en sån grej som han har gett till henne. Och det visar tydligt hans jubileumsrevyer. Om man tittar på hans gamla programhäften när han gör jubileum, som han gör när han själv känner att nu har jag ett jubileumsår, då får Lilly Sidney exakt lika stort utrymme som Karl-Gerhard själv. Så man märker att hon har en stor, stor popularitet. Han skriver väldigt varmt om henne i sina memoarer. Där skriver han också att hon var ju en mus. Alltså han blev så oerhört inspirerad av henne. Alltså det kom automatiskt 6-7 monologer till henne vid varje skrivsession. Han såg Lilly framför sig. Han visste hur hon skulle tackla detta. Det stämmer. Och hon var, hävdar Karl-Gerhard, i alla fall inte särskilt, hon var inte odelat förtjust i
att stå på scen och så. Hon ville egentligen helst ta en drink och gå på kasino. Jo, men det var säkert så. Hon tyckte i alla fall inte om att repetera. Det skriver ju Carl Gerhard också. Att någon gång så var hon tvungen att göra om någonting som hade inte alls funkat inför publik. Hon fick tvångsrepetera, som hon uttryckte. Hon var skitsur på det här. Som man också beskriver i sin bok, faktiskt. Ja, och hon mötte alltid publiken med en sorts vad gör ni här? Attityd. Aha, det är som blasé. Ja, när hon kom in på scen så möttes hon ju alltid av jubel. Ja. Som hon tittade. Men jag tror nästan att det, då kanske hon har tagit intryck av en annan revyskärmör som var en som föregångare till Carl Gerhard, som heter Carl Evert. Carl Evert var ju egentligen på samma sätt. Han var lite blasé. Han närmade sig publiken lite från sidan och han sjöng nästan så här I wanna go home redan, redan när han kom in. Lite halvslutna ögonlock. Halvslutna ögonlock och monokel ständigt.